Då är det vittnesförhör med Glenn Sjögren i målet och förhöret åberopat av åklagaren som inleder. Varsågod. Mm. Tack så mycket. Hej Glenn. Hej. Din titel först. Du är kommissarie, förstår jag. Ja, du vet. Ja. Och så är du också på något sätt involverad i det här projektet Strategin Sluta Skjut. Ja, du vet. Jag är ledare och koordinator i det. Du är ledare och koordinator. Ja. Och då tänkte jag först, så kommer du få berätta lite kring det här med projektet och strategin. Och sen vill jag att du också berättar om några personers koppling till det här projektet, nämligen som vi har här idag, Marco Osman, Yasser Abdelaziz, Omar El Ali, men sen även Imad Al-Suray. Ordet är ditt. Tack. 2018 så startar vi ett projekt som senare blev strategi- och linjeverksamhet i Malmö som heter Sluta Skjut. Grundtanken med den är att man ska minska skjutningar och dödligt våld mellan kriminella grupperingar. Och i den här strategin finns det sanktioner för de som inte följer våra anvisningar och vårt budskap att sluta skjuta. Och då är det synnerligen viktigt att man vet vem som tillhör vilken gruppering. För den grupperingen kommer få ett ökat fokus, som vi kallar, från polisens och andra myndigheters sida. Och därför startar man en noggrann kartläggning utav de som tillhör kriminella grupperingar i Malmö. Under slutet på 2017 och början på 2018. Och Gamla, du nämnde här, hamna i de grupperingarna vid ett nytt tillfället. Och sen följs det upp kontinuerligt utav vår underrättelseavdelning, och det är också de som gör kartläggningen. Så att man hela tiden vet vem som tillhör vilken gruppering. Lojaliteten mellan grupperna är inte så stor, så att man flyttar ibland från grupp till grupp. Kanske ens grupp upplöses av någon orsak, och då kan man ingå i en annan grupp. Grupperna som sådana har vi försökt följa Europols direktiv och kriterier för en grov kriminell gruppering. Det, vilket innebär att man har antingen sociala, ekonomiska eller rent kriminella band mellan sig. Och att man har ett visst våldskapital i grupperingen. Man drar sig inte för att använda vapen eller sprängningar för att få fram sitt budskap eller sin vilja. Och allt grundar sig normalt sett i pengar. Det är ett sätt att tjäna pengar. Och som jag sa i den första kartläggningen, så kom de här grabbarna med på gamla meriter i princip, eller som de hade, och fortsatt med. Och ska vi tala om Imad Al-Suray, så 2017-18 så satt han fortfarande i fängelse. Men när han kom ut så tog det inte lång tid förrän han hade börjat samla andra kriminella runt sig. Både lite äldre och yngre. Och i och med att han var nystartad och sånt, så blev det konflikter med andra grupper. Han försökte ta över lite grann. Så uppfattade jag det i alla fall. Det jag har är ju givetvis uppgifter från underrättelseavdelningen. Det är inte mina förstahandsuppgifter, så att säga. Jag bara leder projektet, strategin. Mm. Det här du nämnde med att han försökte ta över och hamna i konflikt med andra grupperingar. Det här med att ta över, vad lägger du i det? Det är det att han skapar sig ett område där han bodde. Och sen försökte han då i andra delar av stan dök han upp där och försökte liksom i princip ragga folk till sin grupp. Så uppfattar jag det. Mm-hmm. Och syftet för de här grupperingarna, det var att tjäna pengar, sa du? Ja, sin kriminalitet. På sin kriminalitet. Och vad är det för typ av kriminalitet? De flesta säljer narkotika. Jag har inte de här grabbarna sitt direkt, men inom gruppen.
Så det handlar om att kontrollera en narkotikamarknad? Ja, så kan man säga. Det gäller ju att tjäna pengar. Det enklaste sättet att göra det är att sälja narkotika eller göra andra kriminella tjänster. Mm. Och du pratade om det här våldskapitalet hos de här grupperingarna eller nätverken. Och kan du utveckla våldskapitalet där? Hur ni har skattat det? Ja, vi ser ju att man i vissa tillfällen om man har konflikter så skjuts det mot andra grupperingar. Eller man lägger bomber där de bor och så vidare. Mm. Så att i den initiala kartläggningen sa du, då hamnade Marco, Yasser och Omar i de här grupperingarna. Ja. Ja. Vet du så att säga om de var i samma gruppering eller om de var i olika grupperingar eller hur de var? Olika. Vad sa du? De var olika. Olika? Ja. Jasse och Marco är samma och Omar är en annan. 2018 var det så? Japp. Ja. Var de här två grupperingarna i någon konflikt då 2018 eller vet du något om det? Nej, det var de inte. Omar har blivit beskjuten under 2017. Så han syntes inte mycket vid den tidpunkten. Mm. Men ingen konflikt då, var du? Nej. Nej, och hur har det blivit med deras tillhörighet efter det? Det har flyttat runt lite grann mellan grupperna här. Den grupperingen som Marco och Jesse tillhörde, den blev lite grann desarmerad. Det blev färre folk där och man sökte sig till andra grupperingar. Exakt var och vilka vet jag inte. Mm. Hur skulle du definiera Omars roll i hans gruppering under den här tiden 2018 och 2021 är vi ju framförallt intresserade av. Här i detta målet, sommaren 2021. Ja, då kom man tillbaka så syntes lite grann mer. Och exakt, han tillhörde Holmar. Vad sa du? Han tillhör Holmar. Han tillhör, eller tillhörde? Tillhörde. Tillhörde Holmar? Yes. Ja. Men sen har sett tillsammans med Marco, bland annat. Mm. Mm, och Marcos nätverk, hade det något namn? Nej, ja, vi hade egentligen ingen namn på dem utan det är var man hör hemma någonstans. Och Marco kommer från Rammelsväg. Han har varit på Kruksbäck, han har varit på Rammels i huvudsak. Mm. Mm. Du och de mer, och Yasser förresten. Ja, så också Rammels. Också Rammels. Mm. Kan man prata om någon slags hierarki i de här grupperingarna? Man har alltid någon som bestämmer. Och någon som är springpojkar. Och så någon mitt emellan. Vanligtvis som har ett våldskapital. Mer än de andra. Var ligger våldskapital, sa du? Det ligger under ledaren. Under ledaren och över springpojken? Japp. Mm. Och utifrån den hierarkin, var skulle du placera Omar, Marco och Yasser? Yasser vet jag inte riktigt. Han har en rätt suddig framtoning. Omar mer som en ledare. Och Marco runt en ledare. Crimecrime.se. Och vad bygger du det här på? Det är ektager som vi har från underrättelseavdelningen. Och
mina egna iakttagelser i strategin. Mm. Hur mycket har ni haft att göra med de här tre i strategin? Mark och en hel del. Omar en del bara. Mer i slutet här, sista året. Hittills. Vad sa du? Omar slutet 2021 eller? Ja. Och vi har snackat med dem ett antal gånger. Jasso har snackat med ett antal gånger. Vi har något vi kallar för custom notification. Där vi lämnar vårt budskap till de här. Där de får, där vi talar om för dem att de vill inte vill att de ska dö. Vi vill inte att de ska döda någon. Och om man skjuter, spränger och utför dödligt våld så får det konsekvenser för hela den grupperingen man tillhör. Men vi säger också att vill du lämna det kriminella livet så kommer vi göra allt vi kan för att hjälpa dig. Då är du prioriterad i avhopparverksamheten i Malmö. Och där är budskapet i sig. Och om man inte lyssnar eller man gör tvärt emot så att säga, då söker vi upp dem igen och ger dem samma budskap på en chans till. Mm. Och samma gör vi det vi kallar för call-in som vi haft på stadion ett par gånger. Och vi kallat grabbar från olika grupperingar. Då de får ett samlat budskap från hela sin samhället. Från politiker till imamer, avhopparverksamheten och polismästare. Mm. När du säger att ni har haft kontakt med Marco en hel del, kan du utveckla det? Vad har det varit för kontakter? Jag har försökt träffa honom när han var på frivården. Jag ska bara se vem det är som vi har inkopplad nu. Det är vittne 1350, Filip. Han är återkallad. Du, det är återkallad. Förhöret med dig är återkallad, Filip. Du har inte fått reda på det, eller? Nej, det är som vanligt. Men det går jag. Tack. Tack, tack. Hej. Hej. Då fortsätter vi förhöret. Jag lämnar ordet till åklagaren. Varsågod. Ja, du nämnde en hel del kontakt med Marco inom strategin. Kan du utveckla det? Vad har det varit för typ av kontakter? Jag har stött på honom på frivården. Det är så att när man har en villkorlig dom eller villkorligt frigiven så passar vi på att ge dem budskapet igen. Diskutera med dem. Försöker egentligen övertala folk att flytta från Malmö. Det ger dig hjälp. Du kan vara någon annanstans, hjälpa dig på jobb, leva ett normalt liv. Så det är det vi håller på med hela tiden. Egentligen är detta ett positivt strategi. Vad sa du egentligen? Det är en positiv strategi, ja. Egentligen. Ja. Och hur har du uppfattat Marcus, så att säga? Ja. Ja, på olika sätt. Beredskap här. Vid någon tillfälle så har vi varit riktigt överens och vid andra tillfällen inte alls. Mm. Och Omar, han var framförallt aktuell, sa du, slutet 2021? Ja, jag vågar inte svara exakt vilken tid då. Nej. Mm. Och har du själv haft någon kontakt med Omar? Japp, vi har talats vid också. Ja. Och hur uppfattar du hans inställning till projektet? Ja, han brukar alltid vara positiv och det var han den gången också. Mm. Men sen blev det ingenting av det. Vi kan bara erbjuda vad hjälp. Vill man inte ta den sen så kan vi inte göra mycket åt det. Mm. Och så sa du att Jasso har du snackat med några gånger. Yep. Ja. Är det på samma sätt? Det är på samma sätt, ja. Mm. Och hans inställning? Han har varit ganska nollställd faktiskt när vi snackats vid. Tack så mycket. Vi ska se, Glenn, om det är någon annan som har frågor. Vi kan väl börja med advokat Pettersson. Nej, tack. Advokat Nilsson. Hallå Glenn, jag tänkte bara fråga dig hur många individer har erbjudits eller kontaktats av polisen sedan 2018 i Malmö?
Vi har haft 27 stycken på det vi kallar call-in på stadion, där man kan kalla in dem. Men det vi kallar för custom notification, när vi söker upp dem personligen, så har vi talat med 170 individer. 170? Ja. Ja, tack, det räcker. Ska vi se advokat Karlsson? Nej, tack. Advokat Hanna? Nej, tack. Advokat Albadi? Nej, tack. Ingen ytterligare fråga till Glenn Sjögren? Då är förhöret slut.